Ja. Trevligt. Trevligt. Ett speciellt tillfälle är det. Här får du penna. Och kontrakt. Signa kontraktet där. Så. Så, tack. Ja, kära Lasse. Det här kontraktet, här står det då att du är medveten om att programmet går efter din bortgång. Mm. Det står också att allt det vi pratar om, allt material från idag, kommer att bevaras på Kungliga biblioteket för framtida forskning, eftersom jag tror att du är en av dem som framtiden kommer att vara nyfikna på. Av orsaker som vi ska prata om en stund. Ja. Det är också annat som gör det här speciellt. Vi är ensamma i studion. Ja, det var tomt här. Vi har tre kameror. Ja. Var och en av dem är kopplad till en kameraman. Ja. Men han är utanför rummet och han får utgående bild, men han får inte ljud. Uh-huh. För att de enda som vet vad som sägs här är du och jag och vår producent. Och småningom klipparen som klipper materialet. Okay. Och detta för att garantera att allt du säger beläggs med tystnadsplikt fram tills programmet går. Spännande. Mm. Ja. Och spännande är också ditt liv faktiskt. Nu ska vi se här. Lars Nils Berghagen föddes den 13 maj 1945, veckan efter krigsslutet. Mm. Du kom med freden helt enkelt. Ja. Föddes till en familj i Enskede med pappa Nils som var tandläkare. Mm. Och din mamma Britta var hemma om hon inte assisterade din pappa som tandsköterska. Stämmer. Och du hade två äldre systrar som hette Elisabeth och Eva. Ja. Mm. Sen kom du att leva ett långt liv och bli älskad som nästan ingen annan jag vet. Åh, jag tackar. Det är inte så mycket att tacka för. Däremot kan man förundras och tänka att jaha, varför blir vissa människor det? Och då måste jag ställa frågan, vem var Lasse Berghagen? Ja, du. Han var en positiv kille. Gick med öppen famn. Och älskade livet. Verkligen. Redan från barnaår och fram i tiden. Ganska ödmjuk person. Vänlig skulle nog någon säga. Och tog inte för mig så där väldigt mycket, utan ja, jag tyckte livet var kul och att leva. Så det var ganska roligt att vara Lasse Berghagen. Jag tycker det har varit fantastiskt, otroligt. Framförallt att jag har fått så mycket kärlek. Dels från vänner och bekanta och sen hela svenska folket. Mm. Så jag är lite fascinerad själv faktiskt.